Glimt Värmland presenteras i samarbete med Racketcenter Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång! Nu är det äntligen dags igen för näringslivet att mötas på Företagssalongen på Stadshotellet i Karlstad. Torsdag den 28 oktober klockan 11 till 16 så kommer ni att kunna ta del av nära 100 utställare och ett 30-tal programpunkter. Och Jacob Lund, arrangör han är väldigt nöjd över att få dra igång igen efter de lyfta restriktionerna. Ja, äntligen, som vi har längtat. Det var januari 2020 vi hade förra och nu, vilket uppdämt behov det är. Det kommer bli hur roligt som helst. Mm, du har ju laddat för cirka ett år sedan, här men nu, nu händer det. Ja, visst, vi har fått flytta fram lite och det flesta hänger ju på. Och vi har fått ihop en jättebra mix här till eh, torsdag den 28 oktober. Och... Med alltifrån nationella föreläsare som Per Johansson, Glada Hudik till de som kanske har sin första föreläsning. Föreläsningarna är ju på plan 3 och 4. Och så har vi utställningar på plan ett, plan två och plan fyra. Så vi fyller de här fyra planen och det är fullt drag i alla. Och en nyhet för i år också, det är, vi har ju politikerum Där man kan komma och prata med kommunpolitiker och undra varför gör ni så och så eller kan ni göra så eller hur man nu vill, och journalistrummet då, det är ju också väldigt populärt att tipsa journalister om man ska skriva om. Mm. För den är det många år, hur många har du haft det? Hur många år? Ja, det är femtonde gången det här. Mm. Och det är ju två gånger per år normalt sett. Så att nu har det blivit etablerat, det blev en klassiker. Och när folk kommer in här, då kommer de att känna igen att det ser ut som det brukar göra ungefär och det är bara att leta efter personerna? Ja, det är det ju många. Det är sen tillkommer det ju nya och sådär. Men bulldoften är ju här. OK har ju sin bullung med och gräddar bullar och bjuder alla utställare på bullar. Och det ska ju vara väl, välkomnande värmländsk atmosfär. Världsklass. Ja, det är väl det vi tycker va. Ja, det är fullkomligt bubblar ju nu. Man längtar efter den här dagen som inte har varit på så lång tid och det ska bli fantastiskt kul att öppna upp dörrarna igen. Hela huset? Ja, hela huset. Ja, jag är ju företagaren som hjälper föreningar och organisationer och mindre och medelstora företag med att förändra, förbättra, utveckla eh, verksamheten runt datahantering och datahantering är ju liksom ett vitt begrepp men det, det handlar liksom om siffror, bokstäver och annat som, som ska förflyttas på ett eller annat sätt. Möjligheterna är många, vi har verktygen. Du har varit med i några salonger? Ja, jag har varit med i några salonger jag tycker det är väldigt roligt att vara tillbaka nu när, när omständigheterna gör att vi kan köra som tidigare. Jag har haft väldigt positiva erfarenheter av Företagssalongen. Ett sätt att träffa nya och gamla kunder, nya och gamla knyta nya och gamla bekantskaper. Mm, ja, det är det något speciellt du tänker som kan, du kommer med den här gången? Eh, bra fråga. Den var jag inte förberedd på. Men... Eh, jag har naturligtvis vidareutvecklat, fortbildat mig under, under tiden här nu. Då, så att jag har en del nya saker att erbjuda, definitivt. Så det, det berättar jag gärna om för alla som kommer och besöker mig i montern. Hjärnkoll är en förening som jobbar med att öka öppenheten kring psykisk ohälsa. Och vi använder främst av oss ambassadörer som är personer med egen erfarenhet av psykisk ohälsa. Varför mm, väljer ni att komma till salongen? För att vi vill få fler att prata om psykisk och visa att det är okej okay att prata om psykisk ohälsa. För all har, eller tre av fyra har egen erfarenhet eller erfarenhet som anhörig, men det är skuld och skam och man pratar inte om det. Det vill vi vänder på. Mm, det är det något speciellt som du tänker på inför salongen, som ni vill få fram? Ja, vi vill väl liksom starta samtal, och liksom för det ökar ju öppenheten och inte ju singeln vad att man pratar om och delar med oss av våra erfarenhet, egna erfarenheter. Ja, vi är en liten restaurang som ligger i inre hamn. Eh, vi sysslar med väldigt bra mat och även mycket lokal öl härifrån. Ja, Värmländska bryggerier och destillerier. Vad yes. kan man förvänta sig av er på salongen? Lätt öl i varierande former och eh, lite ett allmänt skönt häng. Mycket snack. Eh, ja, knyta kontakter helt enkelt med andra näringsidkare här i Värmland. Vad tar så med? På det är väl först och främst från att nå ut till fler företagskunder och sen även ja, promota oss. Liksom. Vi är nystartade sen i april och uh, det här ser vi som ett steg i att utvecklas. Livskämpar AB jobbar med psykisk livräddning och hållbar hälsa. Vi utbildar, föreläser och även bollplank inom HR-frågor. Vi räddar liv helt enkelt. Vad mm, kommer det att att ni väljer på salongen. Därför att det är ett bra ställe att synas och träffa människor på och få ny kunskap. Så det är en bra mix och nu har man ju längtat som bara den så att det är självklart. Mm, är det något speciellt ni har att bjuda på den här gången? Den här gången så kommer jag inte vara utställare utan bara så att säga föreläsa och det gör jag 20 i 3. Och då kommer jag prata om våga fråga, våga lyssna och våga agera. Ägare är en idéburen, icke vinstdrivande organisation. Och vi jobbar med mänskliga rättigheter och att demokratins idéer ska bli vägledande i hela samhället. Så att säga. Och det gör vi främst genom två verksamhetsområden. Vi jobbar dels mot våldsbejakande extremism genom utbildning och rådgivning till alla länets kommuner. Som vi samordnar deras arbete mot våldsbejakande extremism. Men sen erbjuder vi också avhoppar och anhörigstöd i Värmland eh, för de som upplever eh, våldsbejakad extremism på olika sätt. Så det är den ena biten. Och Den andra är att vi driver en antidiskrimineringsbyrå då, där vi också jobbar med utbildning och rådgivning men också kostnadsfri rådgivning till enskilda som upplever sig diskriminerade eller trakasserade i exempelvis arbetslivet eller i skolan. Varför salongen? Vi vill nå näringslivet på ett ännu tydligare sätt. Vi har ju flera exempel på hur, hur det finns problematik med exempelvis trakasserier i arbetslivet. Vi har ju eh, MeToo ja, som kom för, för ett par år sedan. Och vi vet att det fortfarande finns mycket att göra i arbetslivet. och vi vill Gör det tillsammans med arbetsgivare. För Vi har expertkompetens. Vi har många olika typer av verktyg som kan hjälpa i inte minst det förebyggande arbetet mot diskriminering och för, för att man ska kunna jobba för lika rättigheter och möjligheter. Så vi vill vara här på plats och samtala, skapa kontakter och visa vad vi kan erbjuda för hjälp. Det är något speciellt. det speciellt ni kommer att trycka på här under dagen? Alltså att, att man som arbetsgivare och företag ska, ska ta sitt ansvar men också att man, man ska vilja ligga i framkant i de här frågorna. Alltså vilja vara aktiv och stå upp för sina medarbetare, för deras lika rättigheter och möjligheter och, och vilja faktiskt göra både rätt men ser det också som, som, en, som en fördel också att, att kunna jobba kompetensbaserat och rättighetsbaserat. så. Och Det kan vi hjälpa till med. Detta var bara några av alla utställare och föreläsare med flera som ni kan träffa på Företagssalongen den 28 oktober. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Rocket Center Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång.